När du bor i Ullared och du eldar ved blir det. När du har på din ugn över en sekund blir det. Och när elen är slut på din nära akut blir det. När du är sjuk berömd och måste spara ström blir det. Jag vaknar upp, aj, kylan biter igen. Ser en stor istapp i lägenheten. Så jag tappar upp ett bad. Vattnet och svartballen trillar av. För det blir så. Fingrarna stela som porfyr. Så jag sätter fyr på en gammal broschyr. Slänger den ner på en hög med spån. Ringer min tjej på min burktelefon. Jag sa, köper du ett korvpaket. Fogar jag in det vid vår åfrodighet. Sen kan du springa in mitt hamsterhjul. Så jag kan ladda på min riktiga lur. Hon sa, nej tack din fattiglapp. Nu sitter jag själv, det är helt becksvart. Jag har en kärra full med kontanter. Men lämnar butiken med några bröttanter. Det är så fattigt. När du bor i Ullared och du enda vet blir det. När du har på din ugn över en sekund blir det. Och när elen är slut på din nära akut blir det. När du är sjukt berömd och måste spara ström blir det. När du bor i Ullared och du enda vet blir det. När du har på din ugn över en sekund blir det. Och när elen är slut på din nära akut blir det. När du är sjukt berömd och måste spara ström, då blir det fattigt. Nej, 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 hörni, hörni, spar på krafterna. Så ni behöver all er energi den här vintern.